Kända för att genomföra statsceremoniella uppdrag över hela världen. Det är bara en av medlemmarna som är fast anställd, men övriga är kontrakterade ungefär som vi har i Sverige med våra hemvärnsmusikkårer. Det här bandet kan bli inkallade på mycket kort varsel när det är dags att när man behöver ceremoniell musik någonstans i världen. Så man är mycket utrymme. Den musiken ni kommer att få höra är i stort sett traditionell. Med andra ord, man vet alltså inte vem som har skrivit musiken. Det kan ju vara väldigt gammal musik som man har glömt bort, ungefär som svensk folkmusik alltså. Men det som de spelade just nu, det var faktiskt La Boom av en fransman, Bertrand Louis. För övrigt så är det är nästan enbart traditionell musik. Vi kommer att få se några dansare framträda också. Förr i världen så var det män som dansade, men numera så. Jag tycker att vi hälsar dem med ytterligare en band. Yeah.
tillbaka.